Hela houseklubbskonceptet kommer ifrån en öppenhet för alla, till alla, mot alla. Den tiden är bara för att vara. Ja, men ett sätt att veta mer hur jag vill leva. Det är någonstans där man har släppt allt i rummet. Värderingar, de sociala koderna. Och så ger man allt till den stunden. Det är lättare att hamna där när jag känner att jag har, när jag har space, när jag har rum att få liksom uttrycka och få hantera den här typen av energi. Men dansa utifrån den punkten snarare än att dansa bara för att det är kul eller dansa för att prestera. Eller. Man får vara sig själv. Man får komma som man är. Check, check. Check, check. One in the two, in the three, in the four. Mikrofon, check. Checka mikrofon. 1, 2, 1, 2. Checka mikrofon. Det är någon typ av livsstämning och kraft som finns där inne och som skapas där inne, som vi skapar där inne, som jag skapar där inne. Och att i det så är det kaos. Det är svårt att hamna där utan att få ett utlopp. Det är svårt att hamna där. Det går inte att hamna på den här bra platsen bara av tankekraft. Inte för mig i alla fall. Det är bara som att det väller upp. Allt som finns inom väller upp. Det måste ut. Det måste få lämna. Bearbeta det och uttrycka känslorna istället för att hålla dem inom sig. Om jag bara lyssnar på min kropp, då rör jag mig så här och så här. Det är det här som är dans. Det är det här jag vill uppleva. Jag tror det handlar mycket om viljan att ta sig igenom.